match väntar borta mot IFK Göteborg. Berätta om tankar inför den matchen. Det kommer bli en rolig match att spela mot mina hemtrakter. Det ska bli kul. Det viktigaste är att få med oss en 3 poäng från matchen. Det kommer bli en tuff match. De krigar för sin överlevnad där nere i botten, så det kommer bli lurigt. Tajt spelschema nu igen. Hur har ni förberett er inför matchen? Återhämta oss så mycket som möjligt. Sen fokusera på det taktiska. Så vi är väl förberedda inför vad som kommer hända i matchen. Hur ställer man om efter en så stor match som det var mot Hammarby sen dess? Nej, men det gäller att ladda om så mycket det bara går. Så det var en uttömning senast. Så det känns bra. Vi är tillbaka på banan igen.